Hej alla folkpartister, Fredrik Edare här från Jobbgrillen. Det känns som att det enda ni pratar om förutom burkar och andra förbud är just skola. Det är skola. Ni verkar verkligen värna om det här med skola. Men vad ska man göra när man är klar med skolan? Ska man börja på skolan igen då? Eller hur har ni tänkt fixa jobb till alla ungdomar som är klara med skolan? Svara på det i kommentarsfältet eller med film.